Ja, men jag kan börja med att presentera mig själv. Jag heter Rodd Mescher. Jag är fastighetsanalytiker här på Erik Benzer Bank och med mig idag har jag Dieter sander VD på Arlandastad Group. Det stämmer bra det. Dieter Sand heter jag som sagt var och har varit VD på Arlandastad Group i 13 och ett halvt år snart. Mm, härligt! Ja, innan vi djupdyker i rapporten, kan du berätta lite kortfattat vad Arlandastad Group är för bolag och hur ni skiljer er från de övriga fastighetsbolagen? Arlandastad Group är ett fastighetsutvecklingsbolag. Vi fokuserar på stora projekt, gärna där det finns väl utvecklad infrastruktur. Vi sticker också ut på det sättet att om det är så att det tillför vår fastighetsaffär att driva operations eller operativa bolag så kan vi tänka oss att göra det. Så att där sticker vi ut lite. Men det är långa, långa processer, långsiktighet och marken är råvaran i vår fabrik. Stora markområden, stora projekt. Ja, härligt. Ja. Om vi tittar in på kvartalet eller året 2022. Ja. Kan du summera året? Eller om vi börjar med kvartalet? Som är lite. Kvartal 4 har egentligen varit ett kvartal där vi haft möjlighet att ta hand om och utveckla och jobba med de stora fantastiska affärer som vi har skapat under året. Och, och tittar vi då på vad det är för affärer vi har skapat under året som är liksom stora och av dignitet så har vi förvärvat 5 miljoner kvadratmeter mark i Skavsta. På den marken ligger även en flygplats som vi själva opererar. Det här samäger vi tillsammans med Nyköpings kommun. Vi äger 90 och Nyköpings kommun cirka 10 Vi har bildat ett joint Venture med Swiss Life och Cavandium uppe i Arlanda stad. Och avseende ett markområde på 125 000 kvadratmeter där vi håller på att utveckla en företagspark. Och vi har inlett ett detaljplanarbete på en stor mark eller stort markområde uppe i Arlanda stad på cirka 500 000 kvadratmeter. Ja, men Så spännande. Ett, ett mycket, mycket spännande år. Mycket händelserikt år. Och mm. Q4 just har vi fokuserat på att eh, landa affärerna, arbeta med dem och utveckla dem vidare. Mm. Ja. Eh, ja, om vi kollar på vad som har hänt under kvartalet eller på rapporten. Så de operativa verksamheterna går ju starkt. Kan du ge en liten bild vad som ligger bakom den starka utvecklingen? Omsättningsmässigt så går de operativa verksamheterna väldigt starkt. Vi har ju en effekt från pandemin som har släppt. Vi har ett utbildningsföretag och ett mötes och eventföretag där volymen har ökat på grund av då att restriktionerna försvann i slutet på kvartal 1 2022. Vi har dessutom ett stort, stort möte som vi rangerar uppe i Arlanda stad. där regeringen har hyrt vår stora anläggning Scandinavian Expo och förlägger en stor del av de möten som uppkommer på grund av Sveriges ordförandeskap i EU. Tittar vi på vad det finansiellt negativt resultat på våra operativa verksamheter, då är det den flygplats som ingår i vårt stora markförvärv nere på Skavsta. Eh, där jobbar vi dock med en, eh, kan vi säga, en, en turnaround av flygplatsverksamheten så att den skall både få en, enligt oss då, högre kvalitet, men framförallt också bra mycket mer flygtrafik än idag. Till exempel eh, så har vi Norwegian som börjar flyga från 1 april på Skavsta och Skavsta är dessutom utnämnd till beredskapsflygplats från och med 1 februari 2023. Mm. Och väldigt spännande för idag den 15 februari också så släpps Peter Normans Arlanda-utredning som är en rapport som tittar på hur svenska flyginfrastrukturen kommer att se ut över tid. Mm. Ja men spännande, nu när du ändå är inne på, på Arlanda eller på Skavsta Eh, ursäkta. Eh, ja, som du var inne på, ni var i Skavsta förra året. Eh, kan du berätta lite kort liksom, vad status är och hur långt ni har kommit? Och eh, vad är planen framöver? Absolut, eh, och det är viktigt här att man ser Skavsta affären som ett förvärv av ett stort markområde där vi också driver en operativ verksamhet, i det här fallet flygplatsen. Så att Klart att både flygplatsens drift och områdesutveckling hänger ihop. Men fastighetsutvecklingen kan också ses som en solitär. Sen boostas den affären såklart av en bra flygplatsverksamhet. Så att ett, Vi jobbar ju med flygplatsverksamheten och innehållet i den, precis som jag beskrev, och är på väg åt rätt håll. Vi har anställt en ny VD, Jesper Fredmark, som har lång erfarenhet och är väldigt kompetent av flygbranschen. Vi har kanske flyg mest meriterade person, Kjell-Åke Westin, som har varit flygplatschef på Arlanda under tio år cirka, som är styrelseordförande, som tittar på hur vi ska jobba med den flygoperativa delen på Skavsta. Tittar vi på fastighetsutvecklingsprojektet så har vi startat igång ett detaljplanearbete tillsammans med kommun på ett område som omfattar ungefär 600 000 kvadratmeter. Och vi har nära förestående en byggstart av Ostlänken som beräknas öppnas 2031. Om jag är rätt informerad, eller det är det sista jag hörde i alla fall. Så att Skavsta kommer vara riggat för att ta emot stora besöksströmmar inom kort. Det kommer vara projektverksamhet, det kommer vara utvecklingsverksamhet och även flygplatsverksamhet och flygoperativa delar som kommer locka mycket folk och stora, besök, stora mängder besökare. Mm. Så... Det vi ser på arlanda stad just nu är det liknande som man kan förvänta sig på den södra sidan också. Man kan ha liknande grundstrukturella tankar. Sen måste vi anpassa utvecklingen och utvecklingens innehåll till ett, storleken av flygplatsen. Arlanda flygplats hyserade cirka 28-29 miljoner passagerare år 2019. Skavsta har som mest haft 3,5-4 miljoner passagerare och kanske kommer upp till 3,5-4 eller 5 miljoner passagerare. Så att Vi måste skala det till eh, liksom utvecklingen i Skavsta versus Arlanda. Men sen finns det andra fördelar med läget Skavsta för att du har närheten till E4, det har du visserligen på Arlanda också, men du har en djuphamn i Oxelösund och vi kommer att få en tågstation precis på terminalområdet så att det ger liknande utvecklingsmöjligheter. Vi kommer att ha synergieffekter, men det kommer självklart delvis att vara annat innehåll. Men man kan säga så här att Skavstas utveckling är där vi var i Arlanda stad för kanske tio år sedan, så att, men med erfarenheten från Arlandas område och den utveckling vi har gjort där så kommer processen att gå snabbare på Skavsta. Mm, utmärkt. Eh, som du var inne på, ni har eh, viktiga rekryteringar. Ja. Eh, anser du att allt som behövs liksom finnas på plats för att få fart på den, det projektet eh, finns på plats? Nyckelpersonerna finns på plats. Sen är vi ju alltid team som bygger. Alltså alla personer eller alla som jobbar i våra bolag är ju otroligt centrala och viktiga. Men vi har lagt en bra grund i och med att vi har då förutom Jesper Fredmark som är VD för den flygoperativa delen anställt en fastighetsförädlingschef nere på Skavsta som heter Maria Karlsson. Hon är för detta näringslivschef i kommun och har ett fantastiskt kontaktnät och ett väldigt stort affärssinne. Så att vi har lagt grunden för den utveckling som ska ske, men allt eftersom utvecklingen drar igång och fortsätter så kommer vi att rekrytera. Och, och jag skulle vilja säga att alla som jobbar hos oss är nyckelpersoner på ett eller annat sätt. Mm. Spännande. Eh, om vi vänder oss eh, norrut med Arlanda stad. Du var inne på med det här avtalet med regeringskansliet om eh, ja. Skandinavien XPO. Eh, jag tycker det är ett bra exempel på hur liksom, denna affärsmodellen som ni har med ja, fastighetsaffären, projektutveckling och förvaltning, hur det liksom synergerar med varandra för liksom, värdeskapandet. Kan du bara djupdyka lite kort eh, om hur det, det fungerar så man har ja, lite bättre bild? Absolut, Nej, men det, det är ett utmärkt exempel och det är också ett exempel som är lätt att förstå. Och eh, avtalet i korthet är att regeringskansliet har hyrt våran mötes och eventarena som heter Scandinavian Expo. Man har dessutom hyrt Choice hotelletablering i Scandinavian Expo fastigheten och det är ett hotell omfattande 421 rum. Här kommer man att förlägga någonstans mellan 120 till 130 internationella möten under sex månader. Man har alltså hyrt hela anläggningen under sex månader. Och Det innebär ju att det kommer att vara ett flöde av internationell karaktär i området under sex månader. Kommer det kommer vara mycket folk, det kommer att vara journalister, det kommer att vara politiker och det i sin tur attraherar ju bolag att vilja vara i området. Så att vi har ju fått mycket eller flera intressenter och flera etableringar också som kommer och etablerar i vårt direkta område eller i närområdet på grund av de mötena vi våra operativa bolag klarar att skapa i området. Så att, och, och när bolag etablerar i området, ja men då ger det en boost åt fastighetsaffären och det är det som är vår core business. Och det är också då ser man parallellen av att hade vi inte drivit det här operativa bolaget, då hade sannolikheten varit mycket mindre att få den här typen av möten till området för att då, då tror jag vi hade varit mindre konkurrenskraftiga prismässigt till exempel. För oss är det mycket, mycket viktigare att mötet kommer till området och vi kan kapitalisera på effekterna av vad mötet ger än att tjäna sista kronan på att hyra ut lokaler till regeringskansliet. Därför kan vi gå in och vara lite billigare men samtidigt effektiva. Yes. Det här är ett av era många projekt och det andra projektet är jag med är med Swiss Life och Cavendum gällande F60 företagspark Hur ser, hur ser intresset ut och hur, vad är planen liksom framöver? Ja, men intresset är högt. Uh, tittar vi på Arlandområdet generellt och våra markområden skulle jag vilja säga att Kanske åtta av tio förfrågningar är sådana i karaktären av att de passar just i en företagspark. Och en företagspark för oss, F60, det... Jag skulle vilja lite förenkla så att vi, vi kommer att fylla det här området primärt med service suppliers till området. Och vad menar jag med service suppliers? Jo, det är de som antingen levererar varor och tjänster till flygplatsen eller varor och tjänster till vårt mötesområde Scandinavian Expo. Så att bolag som mår bra av att vara nära Arlanda, alltså terminalområdet och leverera varutjänster dit, eller vår mötesverksamhet. Och, och då, då... Intresset är ju när då både Arlanda och flygverksamheten växer nu efter pandemin och mötesverksamheten växer och bromsar efter pandemin. Då är intresset fortsatt högt. Det som har hänt under 2022 dock är att beslutsprocesserna hos bolag är längre. Och det är inte konstigt när det är en orolig ekonomi, en oroligt världsscenario, att det tar lite längre tid att sätta ner foten för vad man ska etablera. Men intresset är fortsatt lika högt som tidigare och vad vi gör i F60 Företagspark just nu så lägger vi grunden för den fortsatta utvecklingen. I november så byggde vi färdig all infrastruktur till och från området. Och nu bygger vi infrastrukturen i området samt att vi håller på med markförberedande arbete så att vi ska stå beredda och kunna leverera en byggnad för en hyresgäst säg 12 till 18 månader efter kontrakt. Och vi har en uthyrningsorganisation som börjar jobba nu i februari eh, bestående av fem personer så att eh, vi kommer gå ut och vara aggressiva på marknaden nu och se till att eh, driva hit och landa det intresse som finns på området här och uh, dra igång projektet på riktigt uh, inom citationstecken här under uh, första halvan av 2023. Mm. Ja, spännande. Um, om vi då kollar lite på siffrorna. Där. Ni har en belönings... kanske en lägst belåning, fastighetsbolag på fastighetsbolag. Ja. Eller kanske ni är. det. Uh, ni har även en kassa på uh, cirka Ja, 395 miljoner ungefär ja. och ni äh, har en ganska stor projektpipeline. Äh, ähm, hur ser liksom ut att kunna starta nya projekt de kommande 12 till 18 månaderna? Äh. Det har, alltså så här, vi ser inga problem överhuvudtaget att dra igång projekt de nästa 12 till 18 månaderna och vi ser inget behov av att tillföra extra eget kapital. Eh, vi upplever att bankerna hade eh, en tveksamhet kanske Q2 och Q3 förra året men har, har visat ett mycket, mycket större intresse under Q4 och Q1 nu att, att återigen så att säga eh, projektfinansiera. Det är visserligen till något högre ränta än tidigare, någon eller några procent högre, men med den starka kassan vi har och vi har ju också marken som ett ingående parameter, då får vi väldigt bra lånevillkor. Vi får låna ganska så mycket pengar av det vi investerar och vi har marken som en bottenplåt i det här så att vi ser inte några som helst problem, även om vi såklart är vaksamma på och bevakar så att vi fortsatt har den här starka kassan. Och, och så att, vi drar ju inte igång projekt på spekulation, utan vi drar igång projekt när finansieringen är säkrad och hyresgäst finns på plats. Mm. Utmärkt. Och gällande JW-samarbeten. Eh, ni har ju några JV. Just det. Kan man förvänta sig, är det en strategi som ni kommer fortsätta ha framöver för att kunna starta, dra igång några nya projekt? Som ett komplement till Absolut, som ett komplement och kanske främsta parametern till det är att eh, i dagsläget så har vi svårt att eh, egentligen hinna med och fylla upp den efterfrågan som finns av marknaden och då är givet samarbete en möjlighet för oss att öka tempot. Så att öka tempot, få mer kvalificerad personal som jobbar med olika projekt och också differentiera innehållet i Arlanda stads projektportfölj och Skavstas projektportfölj. Det gör vi gärna i JV-form. Visst, vi delar med oss en, en eh, viss del av uppsidan, men vi delar också på en viss del av risken. Men eh, vi gillar JV-samarbeten. Utmärkt. Um, ja... Um. Om vi tittar lite på, som vi har varit inne på, ni jobbar ju med väldigt långa, långa projekt, vi snackar om liksom 2030 och framåt. Och det ständiga huvudvärket för fastighetsutvecklare är ju ledtider för detaljplanprocessen. Hur, hur arbetar ni? Kan du berätta lite kort hur ni arbetar med att ändå kunna komma igång med, med, med projekten? Eh, ja, där är det väldigt viktigt att förstå att vi har cirka 1,2 miljoner kvadratmeter detaljplanerade outnyttjade byggrätter idag. Så vi kan bygga ganska så många år innan vi behöver så att säga, landa med detaljplaner. Men parallellt med det så driver vi detaljplaner för väldigt, väldigt stora områden. Så jag nämnde, vi har startat en detaljplan nere i Skavsta nu som omfattar ett markområde om 600 000 kvadratmeter. Och jobbar med en annan detaljplan som har kommit ett längre skede uppe i Arlanda stad På ett område som heter Detaljplan stadsdel 6 där det kommer att skapas ytterligare ett antal 100 000 kvadratmeter. och... En tredje detaljplan som vi driver är vad vi själva kallar Training Academy, eller en plats för idrotts- och hälsa att utvecklas i Sverige. Så att vi har tre stycken pågående detaljplaner för väldigt, väldigt stora områden som kommer att addera byggrätter till de redan 1,2 miljoner kvadratmeter byggrätt som vi har i vår portfölj idag. Utmärkt. Om vi blickar framåt. Hållbarhet. Det är en, eh, ja, kanske inte en, en, en trend, men det, det är en viktig fråga och du har varit inne på eller tidigare om att det är liksom det. Är en, eh, det ingår i dna. Eh, Absolut. Kan du bara förklara lite mer så man har lite förståelse hur ni arbetar med, detta, med hållbarhetsfrågor? <hållbarhetsfrågor> Jag får ändå, samhällsbyggnadsbranschen är ju i stort sett kanske 40 ja, cirka 40 av koldioxidutsläppen. Absolut, hållbarhet är en, en hygienfaktor och det ligger i våra DNA. Men jag vill också understryka att hållbarhet för oss handlar inte bara om det avtryck som vi sätter i de projekt vi nyttjar utan hållbarhet har ju många fler dimensioner. Men om vi fokuserar på den delen som som eh, relaterar till projektverksamheten så har vi i, under 2022 anställt en eh, ny hållbarhetsansvarig som heter Anna Stenströmer som har en gedigen erfarenhet av eh, just hållbarhetsfrågor och strategiska hållbarhetsfrågor. Och vi håller på att sätta upp eh, centrala och viktiga mål för hur vi ska arbeta bästa och mest effektiva sättet i våra projekt. Och, och för oss handlar det kanske mer om att hur ska vi presentera det här på ett bra sätt? För att vi gör extremt många positiva saker ur ett hållbarhetsperspektiv redan idag. Men nu får vi också stöttningen och hjälpen av Anna här i det här fallet att presentera det på ett begåvat sätt och utbilda personalen där den eventuella utbildningsinsatsen behövs så att vi ska bli ännu bättre. Mm. Utmärkt. Eh, Om vi håller oss eh, framåt i tiden, eh, vad ser du i Stad Group eh, år 2025? Eh, intressant fråga. Eh, prognoser ger vi ju inte, men man kan ju sia lite fritt. Vi har ju i vår strategi att eh, hitta mer potentiella områden att utveckla. Vi har ju byggt upp en bas där bolaget är, har en organisation som är väldigt väldigt duktiga på att hantera stora långsiktiga komplexa projekt. Så att vi, vi tittar ju aktivt efter att hitta mer möjligheter runt om i Sverige där vi kan applicera den kunskapen vi redan har idag och som vi idag bedriver på två platser. Så att eh, Dyker rätt möjlighet upp och vi hittar områden där vi kan tillföra kompetens och värdeutveckling så så är det såklart intressant att titta på. Annars så kommer vi vid 2025 ha eh, dragit igång, enligt min bedömning, en hel del projektverksamhet nere i Skavsta. Vi kommer att ha en helt annan flygplatsverksamhet i Skavsta. Ostlänken kommer att vara mitt inne i byggskedet. Tittar vi upp i Parlanda stad så kommer vi att jobba kanske utifrån tre noder. Idag jobbar vi utifrån två noder. En mötes och eventarena. Vi jobbar med F60 företagspark. Och så kommer ett ytterligare område som vi kommer att påbörja utvecklingen av, ett eller två, till och med det här med idrott, hälsa, den platsen. Så, att, så att flera noder, mer differentierad projektportfölj. Och vem vet, hittar vi rätt möjlighet så kanske vi har ytterligare områden också att jobba med. Spännande. Det ska bli väldigt spännande att följa er utveckling. Tack. Ja, men då avslutar vi intervjun här så får jag tacka. Tack själv. Tack för en bra intervju.